vilken kväll på... Vilken kväll? Vilken kväll vi hade igår alltså. Helt sjukt kul hade vi. Jag filmade inte så jättemycket på kvällen, men det var väldigt, väldigt, väldigt roligt. Fast jag tror det finns burgare på målet. Alla färger. It's so beautiful. Yes. Men vi hade så jäkla kul igår och vi drack drinkar och åt så jäkla god mat. Vi fick massa sushi och typ vegetariska japanska rätter. Vi tål bara vegetariskt utom lax typ, eller fisk. Ja, det var lax i sushi. Ja. Mm. Eller den här carbonara. Ja, precis. Men annars så fick vi typ bara vegetariskt. Det var så gott. Vi drack lite vin, drack lite drinkar. Vi blev bjudna på lite drinkar av Sannas kompis. Men det är bara och hennes pojkvän. Och sen så dansade vi. Det var, alltså han var så rolig när han kom på dansgolvet. Han höll i sex glas och en ölflaska. Och bara hallå ta typ. Vi bara vad är det här? Det var så himla roligt. Och sen så åkte vi hem. Vi tog en Uber hem i typ ja, men 1:30 någonting. Så vi var hemma vid 2. Och it was just an amazing night. Jag hade världens bästa födelsedag. Thank you guys for an amazing birthday. Oh, you're welcome. Nu så, vi är typ ingen är bakis idag, vilket är så skönt. Och nu har vi gjort oss i ordning. Klockan är... Är klockan 2:30? Ja, så stark. Va? Oj. Ja, klockan 2:30. Men vi är på väg till shoppingcentret. Till målet. Målet? Vi är så bra på det. Ja, vi är så bra. Målet. Så vi ska äta mat för nu är vi hungriga. Och om 24 timmar så gör vi en tatuering. Imorgon ska vi tatuera oss. Jag fick panik i duschen imorse för jag trodde att det var måndag. Hallå, Sanna, och att vi skulle tatuera oss idag. Jag bara, yeah! Alltså, hur, alltså det är skönt för att vi ska åka limousin. Ja, och sen imorgon ska vi också åka limousin till hockeymatch. Så jävla sjukt. Det ska bli så jävla roligt. Herregud. Herregud. Ska vi gå på Dick för att köpa en keppa? Ja, vi ska gå och köpa hockeygear idag så vi inte ser ut som outsiders. För alla har ju på sig så här hockeygrejer. Så kommer vi där med. Jag har köpt varsin keps till matchen imorgon. Yes, jag är asful i keps så det här ska bli kul. Var ful imorgon. Men så nu så vet jag ändå vad vi ska hitta på. Vi ska väl gå på toa. Sen ska vi gå till Olta. Det nös bara för. Nu ska vi titta på någon utsiktsgrej, typ ett berg. Det ska vara jättefint och det ser så fint ut här.